sitter jag här. Vad har jag tröja på mig? Vad är det för fotboll? Är vi igång eller? Ja, vi kör. Alltså min gissning var ju att börja med rugby, men när du frågar vad är det för fotboll? Vilken fotboll? Nej, du har rugby rätt. Det är rugby. Men vilken rugby? Det finns flera former än en rugby. Ja, nej men alltså jag är ju som tror på... Det här är nationalidrott i den här delen av världen på vintern. Mm, det är inte på europeisk fotboll. Det är nog även i Zeeland-grejen. Australien. Ja, nu är det Australien. Men det är inte Aussie Rules. Det är någon australiensisk variant. Så var i större delen av Australien är Aussie Rules nationalidrott. För det var cricketspelarna som hittade på en idrott i Melbourne 1860. Oh. Men den här, det finns i två stater där inte Aussie Rules är huvudsporten på vintern. Queensland. Och vart ligger Queensland? Vad är huvudstaden, största staden i Queensland? Inte Melbourne, inte Sydney. Nej. Canberra? Nej, det är huvudstaden i Australien. Det ligger New South Wales. Perth är västra Australien. Jag har aldrig varit i Australien för att spela ingen fotboll. Jag försöker inte slå dig på fingrarna vad det gäller vanlig fotboll. Så det här är Brisbane. Okay. Och vad heter rugbyn? Vilka två former av rugby finns? Nej, alltså jag vet att de spelar två olika former i England. Ja. Är det samma? Rugby League och Rugby Union. Är det här då? Ja, det är Rugby Union. Fel. Rugby League.